hans fekt steget en utmaning, der herr Torfinn har utmanat Gom Tvadeng om plats nummer 3 i fäktstegen. Gom har valt spjut som vapen. Så, är båda fäktarna redo? Ja! Ja! På mitt kommando, lägg an! Ska vi köra om den då, eller? Ja, vi kör om den! Eftersom vi inte når